har vi Sara bakom startpallen. 17 simmärken på 17 minuter. Nu är det igång. Kom igen nu då! Han får lära sig som simkutt att det är bättre att skrika när hon är ovanför. Ja, han skriker någon gång. Lite på plats om du inte måste. Så här ser det räka ut. Ja, en frys. Han meter. Ja då! Jag vill ju verkligen klara den här utmaningen och jag ska göra allt jag kan för att klara det.